I nästa inslag ska vi tillbaka till Sverige, där akutbilar blir allt vanligare. Akutbilar, det är inte några vanliga ambulanser, utan fungerar mer som rullande akutmottagningar. Och vi har följt en akutbil och dess personal under ett helt vanligt arbetspass i södra Stockholm. En dag fylld av tvära kast mellan lång väntan och nya larm och utryckningar, där insatserna handlar om liv och död. Det bästa utav allt, tycker jag, det är när man går till jobbet och man vet inte hur dagen kommer att vara. Man vet aldrig hur ens pass kommer att vara. Nu jobbar ju både dag och natt, men när man går till passet så vet man aldrig vad som kommer att hända, hur det kommer att se ut. Man kan inte ens fantisera om det, va? Det går inte, utan det kan ju hända vad som helst eller inget. Ett pass med akutbilen har börjat för Thomas Bresinski och Britt Stålhandske. Mellan 7:30 på morgonen och 7:30 på kvällen ska de vara beredda att rycka ut vid allvarligare olyckor eller sjukdomar. Akutbilen ska vara en rullande akutmottagning för att kunna bistå ambulanspersonalen. Deras ansvarsområde i hela södra Storstockholm. Det är för att assistera ambulanserna och ambulanssjukvården med förstärkningsresurs i form av läkemedel och kompetens och mera utrustning, så kommer vi som akutbil och hjälper ambulansen på plats. Adam 903 och 991 ambulanslarm Bagarmossen. Första larmet kommer 08:53. En äldre diabetessjuk kvinna i Bagarmossen med hjärtproblem. På platsen möter man ambulansen. Akutbilen transporterar aldrig patienterna själv för att slippa vara uppbunden för länge. Det är inga acetat. Det är ett dropp. Hon ligger lite högt i socker. Hon har väldigt hög sockerhalt i blodet. Nu kommer det sticka lite i din arm igen. Om du försöker hålla den still så. Ingen fara. Britt är narkossköterska och har till skillnad från ambulanssjukvårdarna befogenhet att ge smärtstillande medel och ge avancerad hjärt-lungräddning med hjälp av mediciner. Ja, nu ska det bli gott med påtår. Ja, mycket. Från min sida, det betyder att engagemanget sträcker sig inte längre än så, va? Och det låter fruktansvärt brutalt, men samtidigt så efter en halvtimme så har en ny patient, så att om jag engagerar mig djupt i varje patient, då har jag ju jätteryggsäck varje gång jag går hem. Eller egentligen. Tack. Nu ska vi ut och åka. Nu ska vi till Dörrvägen. Och där är det en kvinna, cirka 90 år, som är i kontaktbar. I lägenheten i Gubbängen ligger en 90-årig kvinna på golvet. Britt konstaterar att hon andas, men det går inte att få kontakt med henne. Hon är sned i mungipan. Astrid, nu kommer du på en sån här syrgasmask här på ansiktet. Ja. Pratade ni med henne igår, eller? Nej. Men dagens tidning låg innanför dörren, eller? Ja. Det är lite kallt då. Jag åker med upp, ja. Så sös. Kollar vi lite. Ja, sös. Ja. Så kollar vi på vägen. Ja, hejdå. På akutmottagningen förs kvinnan över till en sjuksäng för att därefter få en diagnos. Symptomen tyder på en propp i hjärnan. Inte livshotande, men det kräver en lång rehabiliteringstid. För Thomas och Britt är kontakten med patienten slut. Det är dags för lunch. Ja, nu ska vi åka tillbaka till stationen. Ja, det är andra gången vi är här igen och ska hämta mat. Oj, ni piper igen. Nu har vi fått med oss maten i alla fall. Kan jag äta i bilen medan Thomas kör. En avbruten lunch är inte ovanligt. Å andra sidan kan lunchen lika väl bli flera timmar lång.
allt eller inget kan hända. Detta passet har hittills varit ganska lugnt. Då öppnar de inte bron förrän vi har passerat. Normalt gör Thomas och Britt cirka 10 utryckningar per pass. Ofta handlar det om hjärtbesvär eller astmaanfall. Men ibland händer saker som etsar sig fast i minnet. Vi har fått larm om någon hängning i en villa. Så kommer jag dit och min kollega åker och vänder ambulansen, så jag ringer på så länge. Och då öppnar en, visar sig vara senare, 12-åriga sonen i huset. Och jag ser över hans axel när hans pappa hänger i trappen. Och det kommer jag ju aldrig glömma naturligtvis. Passet närmar sig sitt slut. Akutbilen har gjort 7 utryckningar. Flera av patienterna har troligen en lång sjukhusvistelse framför sig. Imorgon har Thomas och Britt ännu ett arbetspass. Ja, har man haft mycket att göra så är man ganska trött. I och med att vi jobbar rätt långa pass. Man går ju inte gärna på fest på kvällen när man har jobbat ett dagpass. Men samtidigt är det ju fantastiska känslor man får uppleva genom att rädda någons liv är ju fantastiskt. Det var allt vi hade att visa i Larmet går den här gången. Nästa tisdag är vi tillbaka och då ska vi bland annat möta 8-åriga Gabriella som verkligen hade otur när hon mötte en huggorm. Se oss då.